Äntligen dags att lära känna årets under. Hej! Tjena! Jag ska ge dig någonting lugnande. Herregud. Man har verkligen förhoppningar på att det här är sista som man så singel. Oj, oj, oj. Jag blir alldeles tagen. Jag vet. Ja. Det kan ju bli hur bra som helst. Din getyoga kan vara bland det roligaste och finaste jag har hört om. Gud vad härligt. Jag kommer att hitta henne i sommar. Bonde söker fru, säsongspremiär 25 september på TV4 och TV4 Play.